Slottsskogsvallen och vid målgången. Så vill man köpa en bild efteråt så kan man gå in på deras hemsida och så beställa en bild. Så får man hem den. Ja, så är det. Killar, pojkar, 12, den blåa startgruppen. Har ni knytt i skorna? Är ni säkra på det då? Ja, det är bra. Är ni laddade? Publiken, är ni laddade? Ja! Får vi höra nu en hejdundandes applåd så att de känner att de kommer orka 2,4 kilometer. Och när ni kommer till målet, killar, ja, då väntar naturligtvis en medalj. Någonting att dricka, kanske ett pris också, vem vet. Om ni har lite tur med ett startnummer eller om ni springer jättesnabbt så får ni kanske också det. Men medalj kommer alla få. Fortsätt framåt sen i kurvan och ta det lugnt här nu i startögonblicket. Det är lite backigt och lite kurvigt. Vi säger lycka till! Ja, vi är på häcken iväg. Och som du har Sävedalen tröjer också. Thank you.
män. Flickor 11 bit. Det är en JTEX-tjej i mål här alldeles nyss. Det som tar sig mål igen, Moa Andersson, Julia Nering, Sofia Örling bland annat. Är du klar, Anders? Ja, vi är klara. Ja, då kör ni. Och då kör vi. En härlig prisutdelning alltså för flickor 11 vit. Det lilla varvet, långa banan då. Och ifrån Lindome, där har vi Tilde Svensson på en tionde plats. Tätt följt ifrån orienteringsklubben i Göteborg, Majorna, Lovisa Davidsson. Och hela vägen ifrån Lysekil, Madeleine Bergqvist. Ett IF på en femte plats, Mira Göransson. Ifrån Huskvarna tävlas för Hakarhuspojkarna, Tova Langert. Och på en tredje plats ifrån JTEX Mölndal, Maria Ederoth.